60 meter det är plus 80 höger 2 minus. Jag ser 3% 80 höger 2 minus. 20 kortet 2 minus i höger 2 minus. 8 20 halvan fokus 80 halvan 1 i halvan 2 20 kort höger 3 minus 40 meter 3 plus 80 halv höger 3 minus 50 vänster 3 minus nybe 2 minus i halv höger 2 200 halv höger 2 200 vänster 1 100 100 och höger 100 Thomas, tyckte vi åkte det hade bra tid tror jag. Det kändes bra.